Så där, då kickstartar vi i januari 2020 i en knallgrön natur. Förändringens tid är här kanske, vad vet jag, vet inte vem vi ska skylla på, men där de tvista, våra kära klimatforskare. Läget är som det är, vi har 10 grader varmt, blåsigt som det har varit hela jul och nyår och vandringsvänligt kan man säga. Vi är ute och kollar lite grann på våra vindskydd. Det har varit mycket folk ute i helgen har vi sett. Förra årets rekord på 50 000. Vi har redan fyllt på 2020. Och vi kollar upp lite grann hur vi har med ved. Vi har inte ved i alla vindskydd, den har tagit slut. Och historiskt sett så kanske inte alltid fylls på vintern. Nu när vi har vandrari här kan man säga. Vi döper om januari till vandrari. Det är ju vandringsmånad deluxe här. Det går ju att vandra. Hur fint som helst. Det är blött såklart, men riktiga kängor på fötterna, så inga problem. Jag går till och med obanat här, bara rätt ut i den här gröna fina skogen. Och vi kollar upp, vi fyller på så mycket vi kan där vi har möjligheter. Och hoppas att det funkar. Vissa ställen kommer vi inte åt och vissa ställen har vi helt enkelt inte vedlager upplagt för årstiden. Så att säga. Men vi gör så gott vi kan och självklart. Ut och njuta det här. Det blir mörkt tidigt, det är väl enda baksidan, annars är det superfint. Så att det blir lite lunch här nere vid sjön. Mysigt. Mattermosen är en himla bra produkt för dagsturerna. Man kanske har lite käk hemma. Normalt har man med sig den till jobbet, kanske matlådan. Då är det mikro här ute, man kan alltid ta med ett kök och värma. Man kan också välja att ta med till exempel pasta som jag har gjort här. Bara slänga ner den, värm den lite hemma, lägg den i den här mattermosen. Ta med den ut, käka den. Måste inte vara soppa de här, det funkar med allt möjligt. Det är svårt med längre produkter, den är inte så lång. Långkorv funkar inte alls liksom. Pasta, superschysst. Jättebra. Behöver man inte släppa på köket. Kan man göra en liten kaffebrasa sen bara, så man får lite bra kaffe. Men kaffe vill vi inte ha på termos. Det vill vi ha färskbryggt i skogen. Mockabryggare. Står den så här ska inte brasan vara. Helt anpassad till kaffe. Doften av enebrasa. Vackert. Kaffepanna och eld. Då rundar vi av för den här gången och tackar för att ni har tittat. Grymt kul att hänga med er här ute 2020. Och glöm inte vem som myntade uttrycket vandruari. Kanske var vi först med det. Vi får väl se om hela januari håller för det uttrycket. Och glöm heller inte bort att titta på vår YouTube-kanal och prenumerera. Vi hörs där ute. Hej då!